21 och 51. Matte 2A, matte 2B, matte 2BC, vux 24, 23. Lösa ekvationen och svara med två decimaler. Så rör också. Så ska vi börja med A. Vi kan göra så här. Vi A är lika med. Har vi x upphöjt till 3 är lika med 80. Så har vi, för att få bort den, vi har tredje roten ur. Tredje roten ur. Eller som jag har sagt till er, x upphöjt till 3 upphöjt till, x upphöjt till 3 är lika med 8. Så får vi en tredjedel istället där. En tredjedel. De är exakt lika. Så får vi exakt samma svar då. X är lika med. Det är den som vi får. Du som tittar och missade mina genomgångar, så går jag igenom en gång till. Exakt samma där. Så har vi tredje roten ur. Shift. Nej, förlåt. Det ska vara tredje roten ur. Nu. 80. Så får vi den där. Eller får vi 80. Upphöjt till. Så ser ni där. Och parentes 1 dividerat med 3. Sen parentes igen. Så får vi exakt samma. 4,31. Så är det 4,31 där. Ungefär. 4,31. Är x:et där. Och b. Hoppas att vi får plats där. B. En annan färgpenna kanske. Kontrasten. Så har vi x upphöjt till 7 är lika med 200. Jag ska använda nu den här sättet. Det här är det inte det rätta kanske. Men det använder man potenslagarna som ni har lärt er. Så de tar varandra. Så har vi x är lika med. Så om vi använder miniräknare som ni har där, så har vi 200. Upphöjt till en sjundedel. En dividerat med 7. Är lika med. 2,13 får vi. Ungefär som jag sa. Ungefär 2,13. Och sedan C. Så får vi. C. Har vi 5x upphöjt till 4. Det ska vara C där. Är lika med 125. Det är multiplikation där. Så det är multiplikation emellan där. Så vi måste dividera först. Så den tar varandra. Så har vi x upphöjt till 4. Är lika med. Blir det 25 då. 25 gånger av. Det blir 25. Så får vi upphöjt till en fjärdedel där. Upphöjt till en fjärdedel. Om vi ska räkna den med min räknare, så det ser ut så här. X tar bort kanske allting. Så har vi 25 upphöjt till parentes. En dividerat med 4. Ni kan också naturligtvis upphöjt till 0,25 om ni vill. Men för enkelhetens skull, så att ni ska röra grytan då. Så får vi x. De tar varandra. Så x är ungefär 2,24. 2,24. Och sen ska vi ta på d nu då. D. Så har vi 8000. X upphöjt till 4 är lika med 2000. Och det är multiplikation också, så vi måste dividera med 8000. Så får vi 0 där. Oj, förlåt. Så får vi 0 där, alla nollor där. Så har vi där också. Så har vi x upphöjt till 4 är lika med 2 åttondelar. Eller en fjärdedel. Så om vi tar x upphöjt till 4 upphöjt till en fjärdedel. Det är lika med en fjärdedel upphöjt till en fjärdedel. Helt enkelt.
Och då tar vi, men räknar igen då, så har vi en dividerad med 4. Naturligtvis ni kan använda 0,25 upphöjt till, men jag använder enligt jag har skrivit. Det är bra att ni ska lära på det sättet också. Inte använda för mycket decimaler. Så får vi 0,71. Så har vi x är lika med. Är ungefär 0,71. Så vi ser nu att den har minskat. 0,71 har minskat. Från 100 till 0,71. Den har minskat 29% egentligen om man tänker så.